Jag heter Linus Jönsson och går TV-linjen här på Kaggeholm. Min sommar spenderades i min hemstad Karlshamn, där brevbärarjobb och diverse videoprojekt avlöste sommaren. Våren tillbringades i Bolivia genom kursen Testa Mission som innebar praktik i församlingsarbete och sociala arbeten. Insikten att Sverige verkligen är en idyll och att jag är såsberoende var två av många som trillade ner i hjärtat. Insåg också att min drömtjej är den här skönheten. Veckorna innan den 9 månader långa vistelsen i Sydamerika tillbringades i fjällen med en rejäl fjällvandring. Jo, men visst. Den finansierades bland annat av halvåret som brevbärare. Den kalla vintern föregick av en spansk höst inneboende hos en tant tittandes på smöriga reality-shower. Coldplay-konsert och jobb som ungdomsledare fyllde ut året tillbaka till hösten 2011. Läsåret 10-11 består av teologi och filosofistudier på Credo-akademin i City. Ja, men hur kan vi veta? Tar studenten efter att ha gått samhälle media. Jag börjar odla skägg, bestämmer mig för att aldrig dricka kaffe, börjar på allvar spela gitarr, klappar en igelkott, jobbar på restaurang, köper min första speldator och hänger mig åt LAN. Fattar äntligen offside-regeln. Cyklar tillbaka från Öland. Förstår att Tom och Jerry är namnet på två personer och inte en. Min yngsta bror föds. Min näst yngsta bror föds. Snyftar till biopremiären av Lejonkungen. Min näst äldsta bror föds. Jag slutar äta jord. Flyttlasset går från Stockholm till Karlshamn och till sist är vi framme vid födseln den 26 november 1990. Födelsen tog plats i Stockholm på grund av att Mats Jönsson och Mia Helmersson träffades i just det här huset. Tack för mig. Förresten, du vet inte vilka som bor i det här huset nu?